The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till ett nytt Lego-spel. Lego-spel. Välkomna, det är Bengt. Det är välkomna. Nej, The Lord of the Rings ska vi köra idag. Eller nu, efter Lego The Video Game, vad det nu heter, så ska vi köra The Lord of the Rings. Jag tänkte att vi kör igenom hela trilogin här nu. Så det blir som i Jurassic Park ungefär. Ganska skön, ganska avslappnad Lego-häng här nu. Vad tycker ni om det? Har ni sett Lord of the Ring? Skriv det i kommentaren i så fall. Glöm inte att tumma upp också. Glöm inte att tumma upp om ni vill ha mer Lord of the Rings. Nu ska vi se. Vi kör utan musik här med, för att slippa copyright-skyddet. Vi kör lite. With the forging of the great rings. Vi kollar på detta. Three were given to the elves, immortal, wisest and fairest of all beings. Seven to the dwarf lords, great miners and craftsmen of the mountain halls. And nine rings were gifted to the race of men who above all else desire power. For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all. Oh yeah! But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth. Oh! Det är bra grejer! Oh! Macaroni, vem är jag? Det är jag han. Här, press X to attack. Bra, kolla här. Kolla, det är massor av såna här horder, eller vad är de heter? Åt hjärtan! Vad ska vi ta oss någonstans? Vi ska dö din grobian. Nu ska vi se. Där. Oh yeah, så där. Nu ska vi se, vi kan byta gubba också. Precis som innan. Vi pausar, jag tyckte det var lite högt. Audio volume 3. Det är bättre tror jag. Nej, det är fortfarande högt. Frågan är om det är jag. Nej, jag har det ganska bra. Music off. Ah. Accept. Så. Jag kommer inte ihåg vad jag hade på de andra Lego-spelarna, men jag får kolla upp det till nästa avsnitt. Där, dö. Dö. Frågan är vi ska någonstans. Aha, vänta, ska vi se. Du. Boja! Låt som stuckna grisar de här stackars barnen. Så, där. Har vi någon som kan skjuta här? Vi kan inte springa framåt där heller. Och ingenting kan vi bygga heller. Där. Dö. Ja, sablans mongon. Där, så. Där, ja. Oh! Holy smoke. Det är mycket monster alltså. Oj. Ska vi ta ner de här?
Hur gör vi det då? Hur gör vi detta enklast? På dig då. Hold select. Andrew Shosh. Hold select. Ska vi ta han då? Hold A select Elendil from the character wheel. His sword can destroy. Ah, okej. Okay. I see. Förlåt. Jag dödade allihopa. Det var inte meningen. Narsil ska vi ta ju. Men det kan vi inte göra ju. Destroy Morgul Lego. Så ja. Boom. Så då blir vi av med dem där. Så. Så tar vi nästa. Och där. Där. Dö. Så. Dö. Du krossas ju bara. Boom. Och boom. Där ja. Så. Kom hit. Där. Oh yeah. Där. Så ja. But the power of the ring. The power of the ring. Uh-oh. Rush him. Oj. Uh-oh. Ska vi göra? Kan vi springa fram här då? Vi kommer inte kunna. Han kommer bara stampa på oss ju. Press X to attack. Au! Sluta upp med det där. Det gjorde faktiskt ont. De här legoblocken. Men du. Ge dig. Vet du vad göteborgaren sa till Darth Vader? Ge dig. Åh, vad den är dålig. Så. Där. Kan han slå då? Ah, kolla. Här ska vi slå. Dig då. Så där ja. Hur ska vi nu göra då? Gör likadant igen. Au! Jag dödar allt som rör sig här nu. Ska du slå ner mig här nu då? Boom. Icke, kom in här borta. Här kan du slå mig. Oh yeah. Där. Men hör du. Oh. Nej. Det där gjorde faktiskt ont. Om vi springer in lite inåt här då. Ah, vänta. Vänta lite nu. Han kan nog mycket väl slå sönder de här. Där, han fastnat. På något sätt. Där ja. Så. Han har ju tre hjärtan. Han kan ha två hjärtan kvar. Inget bra. Men hörde du. Där. Slå i marken här.
Kan, sitter du fast där nu eller? Men herregud. Kan du slå här istället då? Här. Och så slår du... så. Där. Nu slår ju upp massor med eld hela tiden ju. Aj. Om vi byter till en annan snubbe. Till exempel dig. Nu. Nu. Han har ett hjärtan kvar. Ett hjärtan kvar. Sådär. Boom, shakalak. Nej. Sådär. Kom igen. Nej. Jag vill att du ska fastna i marken igen. Typ här. Här blir skitbra. Aj. Hopp. Nu ska vi se. Sänk han. Sänk han. Ska vi vara här då? Nu då. Nu då. Kom igen. Tre. It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword. Oh. Han exploderar. The enemy of the free peoples of Middle Earth was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever. Det är ganska Follow me. Det är en ganska stor ring för de händerna. Så. Vad är det här? Nu kan jag se. Hur ser, vad är detta då? Det här är en save point. Så. Kolla lavan där. Men. Save and continue. Så. Då har vi gjort det. Gott. Åh, kolla vad läcker lava alltså. Ser verkligen ut som lava. Tänk om lavan såg ut så här i Minecraft. Woohoo! Hade jag sagt. Så. Vi hoppar över. Ta oss över här. Kom igen, vi klättrar upp här uppe. Upp, upp. Där. Vad har vi dem för någonting? Vi har inte byggt någonting, va? Nej, det har vi inte. Men filmerna, alltså, de är... fruktansvärt bra filmerna. Där. Kolla, nu kommer jag busa. Holy smoke. Ingen skoj det där inte. Då är frågan. Kan vi döda er eller? Ja. Aj. Där inne är någonting också. Och vi har inget rep eller någonting så vi kan komma åt den. Vad är det här? Oh! För jag tror inte vi har några extra funktioner så. Nej. Så vi... We have to climb over this... This rock. Kolla här, den är lavan där nere. Oh, det är en bit bort alltså. Så, där, ner där. Och så tar vi... Yes, på berg!
när det finns småsten. Där, hör du vad jag sa? In på banan finns småsten. Så, du får slå sönder den där, tror jag. Det gör att vi kan springa upp. Vi kan ta sönder den här lite. Jag vet inte om det kan finnas extra grejer sånt i de där. Eller om det bara är mynt. Press Y to swap Elrond, who can jump high places. Jag kan inte hoppa högt, men det kan du. Oh. Bloop. Bloop, säger jag. Där inne då. Nu gör vi så. Hoppar. Vad var det med de här nu? Det var bara mynt eller någonting i dem, va? Ja, man skulle samla dem i alla fall. Aj! Rakt i lavan, vet du. Rakt i lavan. Kan du öppna dem? Det kan du. Så får vi en sådan också. Bra. Åh, det är lava här med, va? Hopp. Vad har du där? Jag vill ju bygga någonting. Det är suget att man ska få bygga någonting. Nu ska vi se. Jag vet inte var vi är på vägens. Jag har inte sett filmerna sen... När var de kom? Var det 94 någonting, va? Jag tror det. Så det är ju 11 år sedan. Så ja. 3 av 5. 4 av 5 har vi den då. Vi dödar allihopa. Allihopa här heter. Dö. Åt Tengil. Där. Something is happening. Där ja. Så. Vi drar in här inne och ser vad som är här inne. Här inne är någonting i alla fall. Intressant. Så vi drar över den här bron. Där. Så ja. Och nu då? Cast it into the fire. Destroy it! No. Isildur! Vad gör han? The hearts of men are easily corrupted, and the ring of power has a will of its own. It betrayed Isildur to his death. Oh. And some things that should not have been forgotten were lost. Vem är som hittade den sen då? Om inte han. The ring passed out of all knowledge. Until. Until vad då? The ring came to the creature Gollum. Who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. The Misty Mountains. Där har vi han. 500 years it poisoned his mind. But something happened then the ring did not intend. Boink. It was picked up by the most unlikely creature imaginable. What's this? A hobbit. Bilbo Baggins. They whip it. Prolog, level complete, free play unlocked. Då ska vi se. Vi har låst upp Elendir. Vi har låst upp Isildur. Det är lite isländska det där. New characters available to buy. Hur mycket pengar tog vi då? Vilket tråkigt ljud det där var.
Så. Glöm nu inte tumma upp, kommentera och släng in en liten prenumeration. Och tumma upp för mer Lego Jurassic World, hör jag säga, men det är det ju inte, utan det är ju The Lord of the Rings. Så, i nästa avsnitt fortsätter vi härifrån. Så glöm inte tumma upp, kommentera och släng in en prenumeration. Så ses vi. Hej då.